God morgon, kära YouTube-följare. Idag är det mycket bättre väder än vad det var igår. Men vi hade bra midsommarväder ändå. Det blev inget regn. Det var uppehållsväder midsommarafton här. Och nu ser vädret ut så här. Ännu bättre än vad det var igår. Igår var det helt mulet. Idag är det uppsprickande. Och jag firade midsommarafton helt nykter. Och jag ska hålla detta. Jag ska hålla mig nykter nu hädanefter. Och jag kommer ta ut och köra lite istället. Så man kommer ut lite. Istället för att sitta och dricka. Det är nästan bättre. För jag måste hålla mig nykter nu till min operation som jag ska göra. Och jag hade denna klänningen på mig igår. Och den tänkte den tar jag idag också. För den är väldigt skön denna klänningen. Ja. Så. Det har varit en underbar midsommarafton. Jag hade en vän här. Anneli Alin. En härlig, god vän. Och sen hade jag mitt ex också här. Ja. Jag får önska er en fortsatt trevlig midsommarhelg. Så får ni ha det så bra och vara rädda om varandra, så hörs vi. Hejdå!